Vi säger hjärtligt välkomna! Sparpodden avsnitt 286 är vi uppe i. Vi börjar närma oss 300. Nu. Ja, det, är, det är riktigt härligt. Sparpodden-tåget fortsätter. Uh, och, och, men det är inte det vi ska prata om det här också. Nej, det det, är inte det. Nej. men, men nej, nej, det är värt uppmärksamma. Det är värt uppmärksamma. Ja. Det, det är en bit kvar, det är ett gäng veckor. Ja. Anyhow, där vi befinner oss just nu är ju mitt i en rapportperiod. Ja, det är bara, det är bara som spön i backen ja. på de rapporterna. <laughs> men ganska bra. Börsen tar emot... Mm. Uh, Generellt sett ganska bra. Sen har vi lite sektorer som mm. går starkare och lite som går svagare och jag tänkte det är det vi ska orda lite om. Exakt. Men innan vi går in på det där så finns det en sån här rolig grej som dyker upp en gång i kvartalet. Och Det är de här fantastiska rubrikerna som knyter samman bolagen och, och en liten lustig twist på det. Just det, fyndiga ju rubriker. Exakt, ja, Jag har en lista här nu, ska jag dra den? Då? Ja, men gör det. Ja. Ja, för det. för det är så här. Det här gillar ju journalisterna, att ha en liten underfyndig rubrik när det går ja. bra eller dåligt för bolagen. Ja, men de gillar ju det. Samtidigt så jag ju själv... <laughs> har du själv <laughs> dragit <laughs> de här? Ja. Jag har ju själv använt mig av diverse rubriker och det är ju nästan sådär nu med. Det är inte att man tror att man var den första som kom på Nej. den här rubriken, utan... Man tänker, ja, jag kör den. i Ja, men Nu är det lite kul bara för att det förväntas <laughs> ja, också. att man ska ta det. Vi men, drar listan. Ja, men Vilka har du hittat? Ja? Jag har hittat, <clears throat> hittat Muntert från Munters. Ja, det, den, är, den är bra. Den, den är bra. Ja. Eh, snaskigt från Cloetta. Fett bra från AAK. <laughs> eh, vi har Lyckopiller från Astra. Och sen har vi lite... Ja, vi har Bra Sting i Getinge. Exakt. Mm. Det är en klassiker som varit med så länge. Den är en klassiker. Sab försvarar vinsten. <laughs> åka av från KABE. Den har jag inte hittat. Utan det är, en, en, det är vår chef här på Martin, kontoret ja. som har gett det <laughs> inspelet. Ja, ja. Ja, men det är hus, husvagnarna Exakt. Ja. Men jag är inte riktigt säker på vad det betyder. Jag tror att det betyder något bra. Ja, det gör det ju. Åka, ja. åka av ja. ja. Eller nej, det kan ju också vara negativt om Om man åker av. Om man åker helt av, helt ja. <laughs> Precis. Fri tolkning på den. Exakt. Investerarna ratar Ratos. Det vet jag inte heller, men det gör de väl kanske nu om de inte hoppas. De längre. har ju gjort det under en längre tid ja. i alla fall. Mm. Eh, och vi är mitt i en strejk när vi spelar in det här från Sens. Så att, eh, om inte det, de inte får ordning på den där strejken så kan ju resultatet störta. Ah, just det. Oh. De har jag hittat, De men det hittat. finns säkert jättemånga fler. Jo, men Det gör det ju. Ja. Eh, Det ju. brukar ju vara SKF, Q-lager, det mm. rullar på. Ja, rullar på. Volvo rullar ju alltid. Volvo också. rullar. Eller om det är negativt. Nu vet jag inte om det här blir min västgötska dialekt, men körigt för Volvo. Ja, men Den är den, den, är ju, bra. den är ju bra. Om det skulle ja. vara negativt. Ja, men precis. Och det var det ju inte. Nej, nej, det, nej. Var inte det. nej det var ju inte det. Det var ju ett jättestarkt kvartal från ja. Volvo. Det var ju till och med så att marknaden hade faktiskt lite överskämd också med att orderingången var lite sämre. Men det var nog för att eh, vd Martin Lundstedt snackade upp det där ändå lite grann och sa att det berodde på orderböckerna, där den var fulla och lite sådana saker. Eh, så att, för annars hade jag kunnat tänka mig att man inte riktigt skulle titta på hur det här kvartalet hade gått, Alltså generellt då när, under den här rapportperioden. Man är lite grann... Okej, okay, det här kvartalet, ja, vi, vi fattar, det ser ut si och så. Men hur ser det ut längre fram? Eh, men just i Volvo så, så var marknaden väldigt nöjd med den rapporten. Men trots då, lite lite svagare orderingång. Lite svagare. Mm. Och det är väl det här som jag någonstans försöker bygga min bild av nu. Vilka, eh, hur ser framåtblicken ut? För vi har länge pratat om någon form av konjunktursavmattning. Så det vill man ju se, syns det här i bolagen ännu? Precis. Men, men eh, min uppfattning är ju åtminstone inte industrisidan att man börjar känna av någon avmattning. Utan orderingångarna går fortfarande mm. bra. Industrin är stark. Industrin är stark så det är svårt att se den, de här tecknen. Det är, ja. är ju, Atlas kom ju in superstarkt. Det var en riktigt smocka den kom Verkligen. igår torsdag. Eh, då, och den steg ju... Nu vet jag inte vad den stängde på. men Den steg direkt 6-7 det direkt på rapporten. Så Superstarkt från Atlas. SKF också starkt. Det är lite sämre där, men det var lite väntat också. För Det är ju bilindustrin som är riktigt mm. svag och det ja. syns i SKF som har en stor exponering då mot, mot bilindustrin. Men annars så går SKF också starkt. SSAB också starkt. Mm. Orderingången bra. Så att det är verkligen... Man ser inte de här tecknen som ja, man befarade. Boliden också. Ja. Getinge. Däremot, där man ser Lite avmattning är ju byggsektorn. Ja. Det är fredag när vi spelar in det här. Eh, och, och Skanska kom in mm. med rapport i morse. Vilket var ju under. Eh, stor, stor, stort under. Ja, vem? det var ju rejäl miss mm. jämfört med analytikernas, analytikernas förväntningar. Och jag, kan, jag har inte riktigt hittat någon förklaring till att den kom in så mycket lägre än en, inte, bara dåligt. En ja. inte bara dåligt, så mycket lägre. Dessutom, om inte jag minns fel, hade de kapitalmarknadsdag för inte så länge sedan. Så det är också lite märkligt att man inte guidar guida mer då och kanske att man skulle ha gjort en vinstvarning när resultatet är så pass. Men det var ju 50 procent sämre. Mm. Om inte jag har... Rörelseresultatet är det ju, men ja. likväl. Uh, jag tror att estimatet låg på någon miljard eller mm. strax över miljarden och kom mm. in cirka halv miljard. Ja. Ja, men precis. Och vi har inte hittat, det, det, det verkar inte finnas några engångsposter heller, som förklarar resultatet. Men det som är lite klurigt med byggbolagen är att de har den här konstiga redovisningsprincipen ja. som gör att man, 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 eh, man tar in, man räknar, tillgodoräknar sig vinster successivt. Så att det är lite svårt att avgöra under bara ett enstaka kvartal vad det här betyder mm. egentligen. Eh, det är lite, lite krångligt. Med men byggsektorn har ändå varit eh, utsatt för press. Mm. Det, den har varit eh, avmattnande och av försvagande är väl liksom kanske det bästa ordet. Eh, ja men så är det ju. Eh. Både bygg och även eh, bostadssektorn, nu är det inte Skanska mm. bara bostäder. Men, eh, men det är väl där egentligen man ser nu då en första tecken på att det liksom, där går det trögt. Ja och det ser man ju. Det vet vi sedan tidigare bygginvesteringarna de har ju avtagit och bygginvesteringarna var en ganska stor del av mm. svensk BNP. De är ganska viktiga för svensk BNP. Eh, när de avtar då kommer det synas och det är det, som börjar, det, är det man ser också när tillväxten ja. blir lägre. Och det är klart att då påverkas ju bolag som Skanska. JM ja. och, och NCC, NCC ja. börjar tappa lite också. Ja. Men, men industrin går fortfarande starkt och vi, vi pratade lite om det här innan vi satte igång inspelningsknappen att den här svaga kronan som vi nu har sett har ju gynnat industrin mm. väldigt mycket. Absolut. absolut men, men frågan är hur länge och till vilket pris? Ja precis, det som vi ordar lite och hade lite tankar kring är ju amen, hur bra är det egentligen att få det här lite syntetiska boosten som man ändå får av en svag krona. I vanliga fall så skulle ju Kanske de här bolagen tvingas göra förbättringar eller olika effektiviseringar eller investeringar eller sånt som gör att man hela tiden förbättrar sig för att stå sig i konkurrensen. Nu står de sig väl i konkurrensen ändå tack vare den svaga kronan. Ja. Så då kan man ju fråga sig lite vad händer, vad blir effekten av det då om kronan sen stärks om man inte har gjort de här förbättringarna? De långsiktiga som konkurren Precis, som konkurrenterna kanske har gjort under tiden. Man kan bara fråga sig lite grann hur bra det är det ju bra kortsiktigt förstås för alla vi som sparar på börsen och som, som har pengar i Sverigefonder och, och, och där. Men, men det, är lite, det är i alla fall någonting som man kan resonera lite grann kring. Ja. Tycker jag. Och, och Riksbanken lämnade ju räntebesked igår också, då, mm. förra veckan när ni lyssnade på det här. Eh, och Det var ju oför, oförändrad ränta enligt eh, vad alla trodde. Mm. Men det som kanske förvånade en del var mm. ju hur duvaktiga mm hur de vred ner räntebanan, ja. räntebanan ja. och förväntningen på att ja. det ska stiga framöver. Exakt. Och Det var ju förvånande på ett sätt. För att det, det, Retoriken har ju varit att nu vill vi verkligen höja räntan. Nu vill vi komma upp till nollränta. Ja. Det har ju varit retoriken sedan i, i höstas. tidigt i höstas när de gjorde den här liksom, kursomläggningen. Och Det var nästan så att det var sådana där att till vilket pris som helst vill vi höja räntan nu. Inflationen kan komma in lågt. Vi kommer ändå att höja. Lite såna signaler var det. Ja. Men nu har inflationen varit väldigt låg och därför har ju många trott att det här kommer inte gå ändå. Men nu blir det liksom som att räntan toppar ur på minus mm. ja. 0, 25. och Det är inte så jättebra. Det, är inte jättebra. Där. Nej, men precis. det hade varit botten, hade vi hoppats på. Exakt. Nej, men de, de säger att en räntehöjning kan ske i slutet av året eller början av nästa år. Men det är ju svårt att tro också för att dels om inte inflationen ökar eller om de inte kan haka på någon annan stor centralbank som går i den riktningen. Och det gör de ju inte. för Reserve går ju i helt andra riktningen nu. Fed började i januari, ja. blir ännu duvaktigare. Exakt. ECB hoppar efter ja. och sen kommer ju Riksbanken också då. Och Riksbanken är... Ja, och de, precis. För Sverige är liksom ingen isolerad ö. Eh, precis. Så Det, det är svårt att ensamt gå där i eh, helt motsatt riktning och höja. Så att vi får väl se. Eh, så på, det var både förvånande med tanke på Riksbankens retorik men ändå inte för att det här låg ju i korten när man tittar på inflationen som inte alls ligger där. Nej, Jag hade ju någonstans trott att i och med att man körde igång hela räntehöjningscirkusen i, i december vilket trädde i kraft i året och att man var så övertygad om mm. att andra halvan av 2019 skulle vi höja det till noll. Mm. Men nu tycks det ju inte bli av. Får se. De, de eventuellt hintar fjärde kvartal eller mm. i början på nästa år. Mm. Men det är sådär, den retoriken har man ju hört förr. Ja, och det är lite såhär, man kan ju inte helt tappa ansiktet och säga Nej. att nu blir det ingen räntehöjning alls. Utan <laughs> det, ja, det får man bara skjuta, det får man skjuta framåt. Nej, jag tyckte väl egentligen, för min del så tyckte inte jag att det var särskilt förvånande för jag var nog lite på ställer mig på samma sida som många andra bedömare. att ja, men, Titta på de faktiska siffrorna. Inflationen är ju, de har, Riksbanken har ju legat helt fel i sina prognoser. Det kanske man måste utvärdera på Riksbanken. Vad är det som är fel? Vad är det som gör att prognoserna inte stämmer? Nej. Man kanske har något konstigt. Eh, man kan inte helt skylla på att det är olika mätverktyg från Jämfört, ja, man ändrar lite grann i mätkorgen och sånt där. Sånt kan man inte bara skylla på månad för månad heller. Utan någonting är ju fel i deras ja. prognosverktyg. Ja, det finns ju den här klassiska igelkottsbilden. Ja, Jag tog till och med ut den, ja. på vårt, uh, ja, den är vårt stödord här. Mm. Det är den här liksom deras prognoser konstant pekar uppåt medan den faktiska räntan bara ja. fortsätter falla. Det är, man får ju känslan av att det är mycket psykologi i det där. Att man ändå vill hålla någonstans retoriken uppe. Man vill ju att kronan ska vara svag, för att då höjs ju inflationen. Vi får, det blir dyrare att importera varor, inflationen höjs. Det går också bättre för våra verkstadsbolag. Som vi har nämnt, så där. Men det är lite som att man vill hålla förväntningarna att de ändå ska finnas där. Ja, vi ska, inte tappa, vi ska inte tappa krovärdet helt. helt utan vi ska ändå så att Man får liksom känslan av att det Finns någon sån anledning till att man fortsätter att ha den här retoriken? Och sen såg jag Stefan Ingves igår var ute och sa att varnade hushållen för att räntorna kan stiga snabbt och det känns ju lite, eka ekar ju lite tomt. Liksom, <laughs> det, där. det är ju. Eh, det är ingen som tar honom nej. på allvar gällande det argumentet. Nej, nej, det tycker jag verkligen inte man ska göra utan håll allt rörligt. Ja. Herregud, det kommer att dröja lång tid innan vi får stora ökningar av bolåneräntorna. Ja, åtminstone kommer ju börja ana det några kvartal innan. Det kan ju gå fort, det har han rätt i. Men det ser inte ut som att det sker åtminstone till sommaren. Nej, men det, är svårt att se. det är svårt att se hur det ska ja. ske för nu börjar, jag ändå, jag menar, nu börjar jag ändå avmattningen. som sagt vi, har, vi ser inte det i rapporterna än men ja. det är fortfarande så att vi fortsätter ha signaler om att eh, det går sämre. Det här viktiga tyska indexet, eh, IFO heter det va? Eh, produktionsindexet eh, i Tyskland? Ja, eh, inköpschefsindexet. In, ja, inköpschefsindex. är ju eh, jätteviktigt index. Där kom det eh, svaga signaler exempelvis nu i veckan. Så det fortsätter att komma sådana signaler hela tiden. Och det hjälper ju inte heller eh, i de här eh, räntehöjningsplanerna. Nej, och, och om man tolkar valutamarknaden så var man ju väldigt negativt inställd till kronan efter det här beskedet. Mm. Både dollarn och euron stärktes ju med omkring eller över, jag tror dollarn till och med, jag tror det går, över en procent ja. mot kronan mm. under en dag. En 1% det mm. låter inte mycket men det är, mm. väldigt, mycket. Det är väldigt mycket. Under en under dag, en dag ja. efter ett besked. Och särskilt som kronan har ju försvagats extremt mycket ja. eh, redan. Så att, eh, det Semesterkassan, är... <laughs> blir, det blir dyrt att mm. åka till euro eller dollar länder. Ja, men det blir, man får ha semester. Man får ha en hemmasemester. Hemma semester. Det finns mycket här i Sverige också. Vädret är här. är det så ju. Man får ta fasta på det som är positivt med det här. Och det är just att man har låga bolåneräntor. Vi får ju en boost i sparandet i globalfonder, USA-fonder, Europafonder. Det här fortsätter ju att hålla dem uppe lite grann. Uh, och Alla mm. som har spridit sina risker utomlands har ju gynnats av det här. Det mm. har varit en bra påminnelse att faktiskt också sprida sina risker mm. utomlands. Ja, verkligen. Uh, det har varit väldigt väldigt tacksamt att ha lite dollarfonder. Mm. Absolut. Nej, men det, och det, är ju, det där kan man ju tänka, vad händer den dag som kronan stärks då? För då då blir det ju motsatt ja. effekt. Ju. Det kan man ju ha med sig. Men samtidigt så se, det, det är det inte mycket som talar för en stärkning av kronan. Ja, inte här och, här och nu tiden. i alla fall. Nej, utan eh, det känns som att det här kommer vi få leva med och det är inget som kommer hinna ordna upp sig till semestern så att man får eh, ta höjd för det. Ja. Mm. På tal om snåltips som vi tog upp i förra veckans avsnitt så semester hemma. Ja, exakt. Semester hemma. Det ska jag göra. Det ska jag ska semestra i Sverige. Ja. Du ska ju åka till Thailand. Jag, jag, jag ska åka till Kreta i morgon när vi spelar in det här. Vilket är ju då under tiden ni, ni lyssnar på det. Men jag växlade faktiskt över till euro i tisdags. Ah. Jag gjorde det inte för att jag trodde att det skulle bli så här duvaktigt besked. Utan jag bara gjorde det för att jag tänkte att det är lika bra att ha gjort det. Mm. Men det var väldigt det trevligt. Det var ju trevligt. Nu ah. var det inte några miljonsummer så. Så att jag, jag känner väl kanske en 70-80 lapp. Men mm. ändå. Ändå psykologiskt, härligt. ändå psykologiskt härligt att, vara på rätt <laughs> att man sida. har vunnit. Ja. <laughs> Precis. Men det blir dyrt att semestra utomlands. Det mm, mm, det. blir det. Så att, uh, ja. Men, men uh, kronsförsvagning liksom ligger ju fortfarande då i korten. Mm. Ja det gör det. Uh, och framförallt så ser vi ingen stärkning Nej. överhuvudtaget. Alltså det, det, är kronförsvagning, för det kan ju vara så att det inte händer jättemycket åt det hållet heller. Alltså hade det varit så att eh, Riksbanken ställer planerna på att höja samtidigt som Federal Reserve höjer, ja men då, då ligger det ju verkligen i farans riktning. Men, men samtidigt så ligger ju de också lite stilla så det är inte säkert att det händer jättemycket. Men vi kommer nog ligga kvar på de här svaga nivåerna. Ja. Så kan man väl säga i alla fall. Det har ju spekulerats om att euron SEK ska stå i 11 innan årsskiftet. Mm, mm. Får se. Det känns väldigt dyrt. Men, ja, men vi det får känns vi se. som att det kanske behövs kanske något ännu mer, att det händer något särskilt på bostadsmarknaden eller någon sån. Ja. Men, men ja, nej, det, det hoppas vi ju inte. Nej, nu står den i 1060 mm. när vi spelar in det här. Men om vi tar tillbaka till rapporten då för Riksbanken och de har lämnat besked mm. och det är duvaktigt och ja. det kommer inte hända så jättemycket där. Det gynnar industrin, mm. så det är trevligt. Ja. och det har vi ändå sett också här nu första kvartalet. Mm. Uh, finns det nånting uh, du känner sticker ut? Ja, nej, man skulle det, sektorn, uh... ja precis. Telia kom ju med en rapport som var på den svagare sidan. Där mm. fortsätter problemen med höga kostnader. Alltså, Telia är ju som alla vet eh, mitt i ett omstruktureringsarbete eller har kommit långt i sitt omstruktureringsarbete. Eh, där Man, fokuserar verksamheten. man, man blir ett eh, nordiskt-baltiskt företag. Och då är det ju väldigt viktigt att den svenska verksamheten går bra för det blir en väldigt viktig del i Telia. Och Det är väl lite si och så. Eh, och Det såg man också i den här rapporten att det har inte vänt riktigt än. Det är fortfarande höga kostnader. Man får inte tillväxt riktigt på mobil mm. i Sverige. Så att det är väl lite... Ja, det går lite trögt helt enkelt. Ja. Eh, och Det är väl just med Telia så är det ju inte ett jättespännande bolag. Det vet vi ju. väldigt många som har den för att det är en hög utdelning. Eh, helt enkelt. Men samtidigt så... Ja, om man ska fortsätta att dela ut väldigt mycket i all evighet då måste ju verksamheten också gå bra, gå bra ja. någonstans. För att jag menar, eh, Om man tar bort utdelningen vad, varför ska man då ha Telia? Nej. Tänker jag. Nej. I och med att de har sålt av också ja. alla de utländska, eller ja. många av de utländska tillväxt. Precis så att, eh, lite grann är det ju att själva caset för att ha Telia känns ju som att det är utdelning men då måste ju saker och ting fortsätta ändå gå ja. ganska bra här och det, det var en svag rapport eh, samtidigt som Johan Denne Lind försäkrade om att eh, prognoserna kvarstår för andra kvartalet och så där så att eh, ja, det, det var lite blandade signaler. Mm. Var inte riktigt, marknaden var inte supernöjd heller med Telia. Nej, så telekom är, är väl lite svag där. Eh, SAS som du pratade om lite tidigare mm. och flygbranschen. Norwegian har också släppt rapport mm. eh, och SAS befinner sig i en strejkkaos nu. Ja, och de... Sen är flygbolag generellt sett, det är svårt att investera i det tycker jag. Ja, men de, det är ju en krisbransch, ja. verkligen, det är ju under press på alla fronter. Det är en svag krona, det är ett högt oljepris. Det är, de har ju hela klimattrenden emot sig. Det, det finns väl ingen som vill investera i ett vanligt flygbolag längre piloter som tjänar närmare 100 ja. i månaden så det höga och inte är nöjda med det. Nej, precis. Det är väldigt höga kostnader. Eh, och sen utan att ta ställning i den här konflikten då så kan man väl konstatera att det som, det som SAS säger är att det här har de inte råd med för då kan de inte konkurrera. Nej. Och Det är ju det allt handlar om. Det är otroligt eh, vilken konkurrens det är på marknaden just nu och det ser vi på andra flygbolag. Norwegian, de blöder. Eh, det finns ju massa exempel på flygbolag som har det supersvårt. Ska man hävda sig i konkurrensen så måste man ju kunna erbjuda något särskilt eller pressa priserna. eller så. Och Då kan man väl lite grann från arbetsgivarens sida då... Att det kanske är ett svårt läge att kräva att man ska ha väldigt... Alltså Det, det är ju som sagt det är en krisbransch. Ja. Eh, verkligen. Så att, eh, Ja, vi får se. Många det här... strukturella saker som gör det svårt att navigera. Det är inte bara liksom, nu börjar vi om på ny kula nu tar vi och gör ett nytt tag. Här, utan... Nej, det är mycket som... Och de, och de, ja, de var ju på randen till konkurs 2012-2013 ja. så det har ju gjorts en massa omstruktureringsarbeten massa och arbeten och massa, eh, kostnadsminskningar. Och så. Eh, men där, sen var det ju bara något år... Ja, det var väl en Tre år senare så gick piloterna ut i strejk 2016. Mm och tyckte att det var för dålig lön. Så att någonstans där rimmar det inte riktigt eh, Nej. med vad man försöker göra. på något sätt. Men då man säga då sjönk ju aktien rätt mycket under den strejken. SAS har ju fallit väldigt mycket sen årsskiftet yeah. nu eh, inför den här strejken också men eh, fortsätter pressas idag nu, då, fredag, när strejken är ett faktum. Och likaså Norwegian. Även om de inte ja. har samma problem med Uh, eller det var ju kanske det som var poängen med Norwegian när de startade. Det nya bolag har inte samma konservativa lönestruktur. Uh, men nu har de istället vuxit mm. alldeles för snabbt och alldeles för spret i verksamhet ja. och blöder pengar. Mm. Lyckas ju ju mm. säkerställa lite likviditet men, men aktien har halverats. Ja den har ju det och vi kollade ju lite grann igår, vi roade med att kolla hur hur Nordets agerar. kunder ja. Ja, ställer sig till och det visar sig att det är väldigt många som vill fiska i ja. Norwegian. Det är det. Framförallt bland de nord eller norska kunderna. Ja. Det är ju ett stort, stort no norskt mm. bolag. Mm. Ja. Och ett populärt sådant aktieinnehav. Ja. Och, och det har varit, uh, det var lite spännande under förra året när det kom lite budrykten mm. och jag kan tänka mig att det är det en del försöker fiska efter. Mm. Men eh, det kostar att, att göra sådana där mm. fiskningar för mm. nu har ju aktien halverats sedan årsskiftet Precis. bara. Precis, eh, samtidigt som, jag, nu minns jag inte siffrorna exakt hur mycket ägandet hade ökat men det var väl med 50 procent? Ja, mycket. det är närmare i alla fall. Ja, Så att, eh, det är lite Norges Swedbank. Ja, så är det. <laughs> i, Ur den aspekten. Då, fiskningsaspekten. Men apropå Swedbank så kom ju Swedbank också. Ja. Eh, igår, torsdag. En helt okej rapport. Helt okej. Okay. Inga, inga, eh, inga konstigheter på så sätt. Alltså, det var ju ett räntenetto och ett resultat som var inline, Inget som stack ut direkt. Men... Eh, på så sätt blir det inte heller en rapport som skingrar målen nej, direkt nej. Eh, utan det ser, det ser bra ut men det är inget som gör att det här känns lugnt. <laughs> nej, nej, inte på det sättet. Det finns ju fortfarande mycket av det som hände i mm. början av året som ska fortfarande redas ut och vilka eventuella botar det mm. blir på det. Ja, exakt. Och det här, det... De hade behövt någonting som tog bort fokuset. Ja, det jag tror kanske att det var det de försökte med. När de de ju en ny enhet mm. mot penningtvätt. De aviserar att de, de lägger ner en miljard på arbetet mot penningtvätt. Så jag tror att det kan ha varit ett försök att bara nu tar vi tag i det här Att signalera det. att nu, eh, Vi vill rensa ut det här, vi tar, tag i det, vi tar det på allvar. Eh, det kan ha varit ett sånt försök att göra det. Så att jag tror väl... Nu, nu följer ju aktien på rapporten men, men jag tror inte att den föll så mycket på att kostnaderna ökade. väldigt mycket i banken. Det är annars här tema för bankerna. lite grann. Höga kostnader. Mm. Men jag tror inte att den här kostnaden kanske togs emot negativt av marknaden. Utan det är mer kanske som, ett, som en intäkt för att nej, men nu försöker man göra någonting här. Mm. Men snarare kanske lite grann att... Ja, det... det hur menar du intäkt... Uh, nu, nu skyddar vi oss mot fler såna där. Typ. Ja, exact, vi tar det här på allvar. för Det är inte riktigt den signalen. Eh, signalen man har sen tidigare. Att man tar det, på allvar. Eh, det här tyckte jag ändå var kanske då ett försök, det är så jag tolkar det. Ja. Ett försök att säga men nu lägger vi ner riktigt mycket pengar på det här. Och det menar jag att menar I vanliga fall så skulle marknaden ta en miljard i ökade kostnader Väldigt negativt. Negativ sak. Ja. Men det tror jag inte att det var det som gjorde att aktien ah, okay. föll. Ja. Utan eh, ja, Mer att den var lite grann på lite återsvagare hållet. Om mm. eh, och man, och man tog bort vissa finansiella eh, poster som såg ut att lyfta resultatet när man först tittade på det. Mm. Men när man tittade lite djupare så kunde man se att eh, ah, det var ja, men helt okej. Okay. Ja. Men, men man kunde faktiskt se, det tycker jag är intressant då, som har privatekonomi-glasögonen på mig ofta, att bolånemarginalerna faller. Mm. Och Det var något som inte hände i föregående kvartal. Då var ju Swedbank stod ju starkt med goda marginaler mitt i bolånekriget. I mm. eh, det gör man inte längre. Och det vet Man vet inte om det beror på ökad konkurrens eller om det beror på att kunder faktiskt har tyckt att jag tror inte att jag vill ha den här banken längre. Nej. Och Sen har man kanske mm. behövt plocka tillbaka de kunderna med bättre villkor. Så kan det ju vara. Det, det låter som en rimlig förklaring efter alla skriverier. Ja. Att man naggar lite på marginalerna. Skulle Jag vill kunna inte vara. minnas att man såg det lika tydligt i de andra bankerna. Eh. Konkurrensen ökar ju. Ja. storbanken har inte Aha. samma starka Nej. Nej, precis. Eh, det kommer in nya aktörer, Länsförsäkringar, mm. Skandia tar mm. mer av bolånekakan. Exakt. Eh. Metavansa och så vidare. Nej, men man kunde se det på, eh, i Nordea förra där kvartalet. Kanske, ja. Där har man kunnat se det, särskilt... Q4. -an q ja. precis. Men man kunde också se det lite grann... Jag så här, Nordea har ju varit lite tilltuffsat och mm. Det är ju både för Panama, det började där, att kunder tyckte att... Vad är det här för någonting? Här vill inte jag vara med. Då kunde man se att kunder lämnade. Eh, sen var det ju... Och så är det penningtvättskopplingar i Nordea. Flytten och kanske och tyckte lite. någon tyckte att det här känns inte rätt heller. Så att det har varit lite så där, lite på det negativa. Så. Eh, så Nordea har ju verkligen tagit tjur vid hornen och sänkt sina... Oron och Det skrev man uttryckligen i, i rapporten för Q4. Men nu, nu, eh, nu vill vi ta tillbaka marknadsandelar. Ja. Och marginalerna föll. Eh, samtidigt som Swedbank då rapporterade vi ökar marginalerna och det går jättebra i Q4. Men nu ser det ju annorlunda ut. Så att, jag vet inte vad förklaringen är. Men Det skulle kunna vara en sån, ja. en sån förklaring. För det är, ju, det är ju inte så att finansieringskostnaderna ännu har påverkats av penningtvättskopplingarna. Det skulle kunna bli så längre fram om det påverkar kreditbetyget. och blir det dyrare för Swedbank att eh, låna upp. Men så, sån effekt har det ju inte fått än. Nej. Så, att, eh, så vi får se. Det, det är den effekten man skulle kunna skönja. Det och höga kostnader då, mm. i Swedbank. Så att, eh, Intressant reflektion. Mm. Eh, annars så. Det, jag tänkte på också nu här i eh, dagarna har det ju eh, träppats upp den här kampen mot spelreklam. Mm. Uh, på tal om spelbolagen, då yeah. de, de känns det som att de står inför uh, vissa utmaningar? Ja, det kan man ju säga. Jag tyckte det var att de var väldigt inför den här spelregleringen så tyckte mm. jag att det var väldigt många VDer som var ute och sa att det här är någonting bra. Mm. Det, här, det här klarar vi och det är bra att det här sker. Och sen visar det sig ändå att det får stora effekter. Ja yeah. Jag, tycker att det är, jag vet inte riktigt hur man ska tolka det. Jag tänker Ur deras perspektiv de behöver de föregå med gott exempel. För ja. Det har ju varit de påtryckningarna mm. och det har ju varit konstant mm. de påtryckningarna nu fram tills nu i veckan. Alltså, ja. Branschen behöver självreglera mm. sig. Branschen behöver mm. själva se över reklamandet ja. och se till att det där är i en rimlig mån. Mm. Men, men nu går ju politiken ut och säger att det här är... Liksom, ja, nu är det... måste vi ja. strypa det här. Mm. Mm. Det måste till lite reklampauser. Ja. Sen får vi se vad det realiserar sig i. Mm. Men det kan ju inte båda jättegott. Nej, det gör Spelbolag. inte det. för Jag tror att man märker rätt tydligt. Eh, nu Jag inte vad jag läste det. men att eh, Så fort man stryper reklamen så syns det direkt mm. för sådana som Ninja Casino och så Det är väldigt ja. styrt av reklam och banners och så. Och finns inte de där, då går intäkterna ner. väldigt. Så det är väldigt eh, beroende av den här reklamen. Så är det. Men sen, sen tror jag nog att de är så pass innovativa ändå att de kommer mm. hitta nya mm. möjligheter att äh, profilera mm. sig. Men äh, för, för branschen ligger generellt sett steget före lagstiftaren. Ja, så är det ju alltid. Det princip. Ja. Ja, och, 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 och jag tror att de kommer vara fortfarande ganska innovativa mm. men bara att det finns det här liksom, stående hotet mm. om mm. Ökad reglering gör det ju lite mer osäkert. Ja men det gör det verkligen. Så att det är en rejäl utmaning som de ska ta tag i nu. Eh, här Och de kan ju behöva se över verkligen sina affärs Ja. Modeller. Sen finns det ju olika spelare i den här branschen. Det finns ju de som har direkta kontakter mot kunden och verkligen behöver ha reklamen för att synas och sticka ut. Sen finns det ju de bakom som levererar systemen och så vidare. Mm. Där har det ju fortsatt vara, varit väldigt eh, positivt. Ja absolut. Där. Absolut, det får man ju verkligen skilja på. Eh, eh. Men, eh, men spelbolagen, den, eh, den tar jag i alla fall med mig som någonting eh, som är lite under lupp. Absolut. Visst kom Kindred med rapport här? Ja. Nu har jag inte den i bakhuvudet. Varierande. Ja. så Ja, liksom. mm, mm. Ja, precis. Ja, nej, det blir spännande att se hur det ja. utvecklar sig. Men på tal om, innan vi stänger böckerna för den här gången. Vi fick en fråga som passar ganska lämpligt nu då för Riksbankens räntebesked. Mm. Vi hann inte med den i förra veckans avsnitt. Där det egentligen då pratades om, ska se om jag hade den här, var skuldsanering på bloggen som skrev är det inte läge att binda räntan? Kom ihåg då att det här var ju en fråga som ställdes kanske för en vecka sedan. Eller någonting. Just det. Alla säger att räntan ska stiga nu känns som, men varför säger inte, inte att man ska binda räntan då? Man kan idag få 1,89 på SBAB på fyra år, det känns som en bra ränta. Eller tänker jag fel någonstans? Snälla hjälp mig, tack för en bra podd. Jag tänker att den passar ganska bra nu mm. för det är en evig sån räntefråga. Och då Absolut, det kan vara en av de vanligaste frågorna som jag får faktiskt, binda eller inte. Ja. Det är ju så många som påverkas och det handlar om så stora pengar. Eh, nej men Jag tycker ju inte att man ska vinna. Det är det enkla svaret. Eh, det beror ju, dels så beror det på de signaler som Riksbanken ger. Det här tyckte jag även innan mm. gårdagens besked. Eh, just för att ja, jag trodde inte att de skulle kunna höja i höst. Eh, men mycket beror ju på att eh, det går i, i en riktning som inte är samma som, centralbank, eh, som Riksbankens prognoser. Precis som vi har pratat om, Det vill säga Federal Reserve har pausat sina. Jag tror inte att Riksbanken kommer kunna höja särskilt mycket. Nej. Kommer de kunna höja så kanske de gör det en gång. Varför lägga sig i par med ECB? På ja, program? men lite så. Precis. Eh, och, och då kanske det är så att om man i sin ekonomi har utrymme för att eh, räntan stiger med 25 punkter. Då kanske det är fine så. Då kanske man inte behöver binda. Bara för att, då, då kanske man ja. har det utrymmet men Och det kanske man bör ha, krast uttryckt. Ja. Eh, för eller för, när man tog ett lån så gjorde ändå banken en slags eh, kreditprövning och eh, testade mot en ränta på 8 Skulle räntan stiga från 1,5 till 1,75 så kanske man har utrymmet ja. utan att behöva binda upp sig till en bank för att få... Ja. Nej, ja, ja, nej, nej, generellt sett ska binda. man ju inte binda. Eh, det är nej. generellt sett bättre att ha rörligt. Ja. Eh, och, där är, och Det är kanske det som är då svaret på varför inte Många har ju nu pratat om att räntan är på väg upp men det är väldigt få som har sagt bindräntan. Mm. Den är kanske lite på väg upp men den inte tog mycket på väg upp. Den är inte mycket på väg upp alls utan det är ju omkring de här nivåerna tror jag att vi kommer ha de ja. närmaste åren. Och som sagt det kan absolut komma en räntehöjning ja. eh, någon gång nästa år. Och Det men säger det också inte... någonting att bankerna erbjuder, nu var det SBAB de, eller mm. den personen mm. pratade om som var 1,89 mm. på fyra år, mm. uh, jag har, nu har jag inte kollat om det där stämmer. Men, uh, det, det känns ju som att bankernas bedömning är ju inte heller att ränta. Nej, skulle de skulle inte kunna erbjuda en så låg ja. ränta, men jag kan kanske någonstans tycka att det inte finns riktigt någon poäng att binda till ja. en 89 i fyra år. Alltså ska du binda till den, ja men då ska, ska du binda nu. Då ska du egentligen, om man ser det utifrån rent krasst, binda på väldigt lång tid. Ja. Vi inte tio tror att det, år kanske? Tio år kanske. Ja. Eftersom vi inte tror att det kommer hända så mycket just de kommande åren. Och då Om du ligger där till 1,89 samtidigt som räntorna ligger på 1,5 eller vad man nu kan få under tre år till. Ja, men då, då har du inte tjänat direkt Nej. på det. Så att, samtidigt som du också har varit bunden till en bank. För Det är ju en andra skälet att inte binda. Det är ju att det är en ökad konkurrens på marknaden. Som vi pratade om i fallet med Swedbank. Här nu. Det är ju fler aktörer. Eh, man kan inte dra nytta av det om man är bunden till sin bank. Så att, jag, tycker allt, jag tycker ju liksom i första hand om du kan, om du har lite marginaler för att klara en lite, en lite högre ränta så håll rörligt för då kan du utnyttja det här och förhandla med flera spelare. Ja. Sen märker att det är många som ger rådet att binda en del av lånet. Det är många privatekonomer som ja, säger okej, det. Ja. Det är jag sådär inställd till. Eh, därför att Om man binder en del av lånet så tänker jag att man fortfarande har ett dåligt förhandlingsläge med den rörliga delen. Mm. Alltså om jag säger jamen, eh, vad får jag för ränta på den här rörliga delen? Jag flyttar om inte, om inte jag inte får en bra ränta. Men det kan du inte göra, du har ju bundit alltså. en del av lånet. Där. Så mitt förhandlingsläge blir ju jättedåligt även för den rörliga delen. Sen kan banker säga hur mycket de vill att nej men så funkar inte vi, vi erbjuder ja, jag, jag tror bara någonstans att det inte Rörligt blir är ju det bra som lämpar sig bäst. Äh, binda en försäkring. Absolut. absolut. Det det. Så att, därför säger jag att man ska inte liksom dra alla en kam och säga att det alltid är dåligt att binda. Det finns kanske någon som är jätteorolig som verkligen vill ha den här försäkringen och som mår bra av det och sover bättre av det. Men kan man hålla rörligt så tycker jag att det är bättre. Ja. Snyggt. Det blir lite rapporter och Riksbank och framförallt lite härliga rubriker. Ja. Jag skickar in om, ja, jag skickar ni, om, skickar ni, in om ni hittar sådana här. Hittar ni fler smaskiga och eh, underfyndiga rubriker. Ja. Så Som inte alltid är så ja. sig för det. Okay. Eller, eller man vågar sig på att knåpa ihop någon egen och vara lite ny och innovativ. Ja. Då får man gärna sprida det också. Yes. Jag tror att vi säger tack för oss den här veckan och hörs vi som vanligt igen nästa vecka. Tack så mycket. Tack.